Kanske känner du igen dig i att vara osäker inför hur du bemöter någon som inte mår bra. Rädsla att göra det värre eller funderar över om den här personen kanske blir kränkt. Det här med mående är ju ändå något väldigt privat. Kanske är du också osäker på om du har tillräcklig kunskap för att ta samtal av den här typen. Det här är vanliga rädslor och ofta bottnar det i att vi har fel uppfattning om vad dessa samtal innebär och vilken vår roll egentligen är i dem. Hatten. Det finns en mängd olika sorters samtal. Och även om man inte kan förutse var alla samtal kommer att sluta, så finns det olika sätt att ta sig an dem. Din roll i dem är olika. I många sammanhang, inte minst i arbetslivet och i skolan, uppmuntras du att ha ett aktivt och lösningsfokuserat förhållningssätt. Vi identifierar konkreta problem, föreslår lösningar, hjälper och agerar. Och detta hjälpsamma agerande tenderar vi att ha med oss när vi stöter på problem i andra sammanhang. Men i mötet med den som mår dåligt behöver vi lägga band på det beteendet. När någon lider är det en medmänsklig reflex att vilja hjälpa, trösta och agera för att minska lidandet. Vi vill göra något. Men drivet att hjälpa kan göra att effekten blir den motsatta. Oombedda lösningar och råd kan upplevas förminskande trots att de är välmenande. Ingen människa vill reduceras till något som ska fixas. Snarare vill vi bli hörda och förstådda. De bakomliggande problemen ligger dessutom sannolikt utom din kontroll. Att anta rollen som innebär att hjälpa blir alltså inte bra för någon av er. Medmänskligt stöd är ett förhållningssätt i samtal som du kan använda som ett verktyg i din verktygslåda. Ungefär som en skruvmejsel. Ibland behöver du använda den, ibland inte. Ett medmänskligt samtal handlar om att dela känslor och erfarenheter. Det är ett samtal där någon stöttar en annan på ett medmänskligt plan och där det är personens känslor och upplevelser som är i fokus. Det är ett samtal som sker mellan dig och en annan person där du kanske också råkar vara den här personens lärare, tränare, samtalsledare eller något annat. Men i just det här samtalet är ni bara två människor. Ni har båda erfarenhet av när livet känns tufft och du kan bidra mer än du tror genom att stötta den andra i att sätta ord på sin situation. En vanlig missuppfattning är att man skulle behöva ha en speciell utbildning för att prata med någon som mår dåligt. Att man till exempel behöver vara psykolog eller läkare. Det stämmer inte. Den som ska sätta diagnos, prognos eller rekommendera behandling behöver självklart rätt utbildning för det. Men du behöver ingen utbildning för att prata med någon om hur hen mår. Det kräver bara din empati och din tid. Medmänskliga samtal kan vem som helst lära sig. Du kommer inte att göra något värre. Samtal är inte farligt. Snarare är det tystnaden som kan vara farlig. Däremot kan det vara bra med lite kunskap om vad som gör dessa samtal effektiva för den som är i behov av stöd och hur det blir hållbart i längden så att det inte blir för tungt för dig som håller i dem. För att komma ihåg vilken roll du ska ha i samtalet kan du tänka att det finns olika hattar som du tar på dig i olika samtal. Att ha hjälparhatten på sig innebär att du är lösningsfokuserad, vill tipsa, fixa och ge råd. Det vill säga du gör och föreslår saker. Det kan vara det bästa alternativet när det är konkreta uppgifter som behöver lösas och att alla är överens om vad som ska göras och av vem. När du har på dig stöttehatten är din roll däremot mer återhållsam i samtalet. Fokus är på att lyssna, bekräfta och bara vara. Det ökar möjligheten att personen känner sig hörd, att eventuell skam minskar och det hjälper den att själv reflektera och hitta andra perspektiv på sin situation. Att veta vilken sorts samtal du behöver ha och att ta på sig rätt roll, rätt hatt, är förutsättning för att du ska kunna ta alla samtal.